Okej, jag tror inte att det undgått någon här egentligen att januari var en extremt stark månad på börsen. Februari också för den delen, hittills i alla fall. Svenska börsen har gått som tåget och är nästan 30% upp från botten i oktober. YouTube-algoritmen har börjat mata mig med MM-crypto-videos igen och jag har slutat äta mat i soptunnor, så vad fan är faran över? Känslan är fortfarande att vi har två olika läger på marknaden. Vi har Charlie Munger, Michael Burry och en bra bänk med domedagsprofeter på ena sidan. Och på andra sidan, ett gäng banker, grafgurus och diverse börsbuddister nu som menar att vi kommer fortsätta den här raketfärden hela vägen fram till årsskiftet och fy fan vad gött det vore. Idag ska vi prata fortsättningen på det här potentiella börsrallyt. Den senaste uppdateringen från Riksbanken, vilka potentiella hot vi har på marknaden framöver och hur vi kan använda oss av den senaste informationen för att växa som investerare och som en naturlig effekt av det även få våra plånböcker och tjockna. Självklart ska vi ta oss en liten portföljuppdatering också. Jag ska visa er resultaten hittills på både Avanza, Lysa och hos Masterworks. Om vi blickar tillbaka till den 24 november så höjde Riksbanken räntan 75 punkter och börsen steg lite grann. Men det var liksom ingen superreaktion åt något håll egentligen. Marknaden hade ju för sig prisat in en höjning om någonstans mellan 75 och 100 punkter, vilket i dagens klimat mycket väl skulle kunna lett till en extremt positiv reaktion på börsen. Nu senast då Fed och ECB höjde räntan med 25 och 50 punkter respektive så blev det ju en jävla fart på aktiemarknaden. Så hur kommer det sig att börsen ibland reagerar sjukt positivt när räntan höjs precis i enlighet med vad som förutspåtts? Och ibland inte alls. Det finns alltid ett bra lass med teorier som också skiljer sig gång på gång eftersom påverkande faktorer som inflation, konsumentförtroende, rapportering från de stora bolagen och typ krig är rörliga variabler, om det makes sense. För många människor runt om i världen så känns det fortfarande som att den ekonomiska situationen går från sämst till sämre. Och den tvåsiffriga inflationen som vi har här i Sverige kan absolut vara den mest svärtsamma punkten på länge som liksom smyger sig på och borrar hål i våra plånböcker. Och medan Riksbankens räntehöjningar som vi ska prata mer om strax förhoppningsvis fortsätter kyla ner inflationen, så påverkas hälsan på andra marknader fortfarande ordentligt. Kolla på bostadspriserna till exempel, som rasat över 15%, vilket faktiskt är ett av de största droppen i hela världen. Storbanker som Goldman Sachs och andra finanstitaner påstår att 60-40-principen, eller pengar på sparkonton, mer eller mindre är bortkastat kapital. Obs, gäller självklart inte pengar man behöver på kort sikt. Försök komma ihåg att alltid få med det. Så vad gör Wall Street-gänget istället? Alla übermiljardärer och CEOs of the world kan inte bara låta pengarna ligga och ruttna. De öser in hundratals miljoner i tillgångar som inte rör sig likt aktiemarknaden. Så även om aktiemarknaden går horisontellt eller flatlinar som det kallas, vilket också är det scenariot som många förutspår, så finns det lågkorrelerande tillgångar som har potentialen att klättra mycket högre. Och lägre såklart. Och hur kan vi på enklast möjliga sätt investera i såna här lågkorrelerande tillgångar? Jag har spenderat en hel del tid i att försöka gräva djupare i det här och i en rapport från Citibank så har man kommit fram till att det är tillgångsslaget med lägst korrelation till aktiemarknaden faktiskt är konst. Och värdet på så kallad contemporary art har mer än dubblat den amerikanska börsens avkastning på de senaste 26 åren. Den här marknaden brukade vara svår att ta sig in i, men med Masterwork så kan man nu investera i mångmiljonverk utan att liksom känna sig tömd på kapital. Masterworks har hittills gjort 11 exits. Jag låter de här siffrorna tala för sig själv helt enkelt. Och med den där typen av resultat så är det nu över 650 000 personer som försöker få tillgång till deras investeringsplattform. Vilket betyder att det finns en väntelista. Men jag hörde av mig till Masterworks för att inleda ett affiliate-samarbete och kan nu genom det ge er VIP-access till deras senaste listings. That's right. VIP, baby. Så för att skippa väntelistan, signa upp er via den länken som jag lägger i kommentarsfältet och i beskrivningen. Man signar upp sig och sen slår man in en icke-bindande summa som man tror att man kommer vilja investera framöver med Masterworks. Och efter det så bokar man in ett informationsmöte. Oavsett om man väljer att investera eller inte, en onekligen lärorik kunskapsresa. Och kollar vi på min avkastning hittills i år så är fondroboten Lysa upp 9% i år ungefär, vilket också faktiskt har genererat ett nytt all time high sedan jag började med Lysa 2019. Min Avanza-portfölj är upp 22% i år, men är fortfarande ner ungefär 34% sedan botten förra året, vilket inte är så konstigt med tanke på kryptomarknaden som volatilitet. Och min tillhörande riskprofil på den portföljen. Den plattformen som levererat bäst avkastning till sina investerare är onekligen Masterworks, även om jag själv bara har en liten andel av min totala
digitala sparande där. Låt oss prata det senaste från Riksbanken, vilket alltså är en höjning om 50 punkter. Det var det de presenterade här på förmiddagen. Kanske var lite i underkant av vad många större namn förväntade sig. Men kanske rätt god enlighet med snittet på marknaden, om man säger så. Man skulle kunna tolka dagens ganska milda reaktion på börsen att aktiemarknaden i Sverige liksom bryr sig mindre om vad som händer med svenska räntan, men desto mer över vad som händer i till exempel USA och euroområdet. Inte så konstigt med tanke på att många av våra större företag är beroende av exporter till de här geografierna, valutakurser och liksom det ekonomiska klimatet utanför Sveriges gränser. Klockan är i och för sig bara 12 nu i inspelande stund den 9 februari, så vi får se hur börsen tacklar de här nyheterna under eftermiddagen och imorgon. Men just nu så ser det ut som att vi fortsätter chilla sidledes. Man sa också under pressträffen att man ska hålla räntan förhållandevis hög under kommande år. Och även om det är ord som liksom lämnat en politikers mun och protokollförts, så är det inte säkert att det blir så. Om man förmedlar ett rätt smart och genomtänkt budskap till folket att hörni, nu kommer det fortsätta vara ganska tuffa tider framöver. Då är det ju självklart så att hushållen får en bittrare smak i munnen och håller hårdare i plånböckerna. Om jag får psykologgissa lite. För ni kanske kan gissa vad som istället hade hänt om de sagt: gott folk, det här blir sista höjningen på 10 år, nu gasar vi. Då hade ju förmodligen börsen och bostadspriserna börjat ticka upp igen, i alla fall på kort sikt. Eller hade de det? Börsen kanske fattat att fan, vänta nu, det här är ju inte bra alls. För det skulle ju betyda att vi förmodligen får en fet jävla inflation längre fram, och då kanske vi måste handskas med ännu tuffare räntehöjningar. You never know. Låt oss diskutera jobbtillfällena nu, som egentligen varit en bära eller brista faktor för typ hela aktiemarknaden. Jag har tänkt att om människor får behålla sina jobb, då finns det ju en god chans att man har råd att betala räkningar både på bolånet och på övriga konsumtionssidan, aka elen och allt annat som blivit sinnessjukt dyrt nu. Och drömmen vore ju om det här räckte. Vi drar ner på spenderandet som ändå blivit så sjukt dyrt, och det i sin tur drar ner inflationen. Man behåller sin bostad, sin bil, sitt jobb, men lever kanske lite mindre glamoröst ett tag. Alla nöjda och glada igen efter ett par år, om ens det. Och so far so good, gott folk. Jag ska försöka inte vara för hyperoptimistisk här nu, men de senaste siffrorna från väst tyder till exempel på att USA under januari skapade 517 000 jobbtillfällen, vilket definitivt är en signal på att arbetsmarknaden är rätt så stark. Så även om typ techsektorn har varit tvungen att sparka hundratusentals människor för att man haft lite för snabb tillväxt i några år, så verkar det inte ta speciellt lång tid innan de här sparkade människorna hittar ett nytt jobb. Eller har möjligheten att hitta ett nytt jobb. Och här hemma i Sverige så ser det inte heller så mörkt ut som man kanske trodde att det skulle göra förra året. Lite för lite statistik eller kött på benen för att man ska kunna andas ut och liksom på något sätt säkert kunna säga att faran är över. Låt oss njuta av dessa tider så länge de varar och ha med oss att det mycket väl kan komma och bli ett ytterligare helvete under 2023 med. Då har vi varken varit besvikna eller glada i onödan. Och angående det här recessionssnacket som man hörde ganska mycket om förra året. Rent folkligt så har definitionen av en recession varit 2 kvartal med negativ BNP-tillväxt, vilket liksom var ett faktum i USA Q1 och Q2. Om det nu var den fullskaliga recessionen, välkommen till andra sidan. Utsikterna för 2023, i alla fall om man frågar storbankerna, ser lite bättre ut. I den här artikeln så kan vi läsa att ekonomer på Goldman Sachs inte längre förutspår en recession i euroområdet, med motiveringen att ekonomin visat sig vara mer motståndskraftig, att naturgaspriserna fallit kraftigt och att Kina släckt coronarestriktionerna tidigare än förväntat. Skulle det bli tvärtom och vi återgår till recessionstider, så ja, men då ses vi på reavdelningen igen, aka börsen. Jag fortsätter investera i Lysa, på Avanza och har span på en ny tavla som jag tänkte reservera lite andelar på Masterworks. Jag har en bra laddning med cash på banken ifall att skiten träffar fläkten till sommaren, så att jag inte ska behöva sälja av några tillgångar överhuvudtaget. Det var det från dagens ränteuppdatering helt enkelt. Glöm inte tummen där nere om ni fått ut någonting av dagens avsnitt, så ses vi igen i nästa. Ciao!